är hemma. Klockan är strax över 2. Jag fick lite tidigare idag. Inte för att jag är sjuk eller någonting sånt. Det är för att det inte var något jobb. Den sista. Knappt 10 minuterna. Så det är inte så farligt. Jag känner mig lite småkrasslig faktiskt. Det är kallt ute. Det är regnigt. Jättedålig bortförklaring. Men. Jag vill träna. Alltså jag vill verkligen gå ner och träna. Men jag känner mig febrig. Så det är lite så. Var lite kvalet. Ska jag gå ner och träna. Och bli dödssjuk. Höll på att säga, men det blir jag inte. Men, eller ska jag vänta till på onsdag. För onsdag tänkte jag så träna. Jag vill inte bli sjuk till på fredag. För då. Ska jag träffa. Min kontaktperson. Tror jag. Så vi får se helt enkelt. Ja. Nej, ja, jag vet faktiskt inte. Jag får känna efter lite. Jag har så att jag kan ta tempen. Men jag tror inte jag har någon feber. Bara känner mig lite så smått feber. Känner mig lite konstig i kroppen. Alltså det är så när man ligger så till gränsen till att antingen det är sjuk eller inte. Men jag har. Och det är inte pollen. Pollensäsongen är över. Ja. Men jag får lyssna lite på musik och se om jag börjar digga så får jag dansa mig varm. Det går också bra. Det är också riktigt kul faktiskt tycker jag. Eller så bara lyssna på musik och bara vara. Nu börjar jag få inte min arm. Wow. Så det är någonting på gång i kroppen. Alltså det är någonting. Men ja, jag är ju hemma imorgon hela dagen. Så att jag är inte ledig. Jag är ledig imorgon, men jag har att göra imorgon. Jag är inte ledig. Faktiskt inte. Men i alla fall så ser det ut just nu. Jag ska nu vara hemma, lyssna på musik. Och ja. Det där, jag har tänkt så här att på onsdag ska jag ta med mig gymkläder. Så jag ska gå direkt ner till gymmet. För att gå hem om. Det är inte en bra idé. Man måste nu gå direkt faktiskt. Om jag hade haft gymkläderna med nu så hade jag ju varit där nere nu istället. Istället för att känna efter här hemma. Fy mig. Ja. Det är inte första gången jag har gjort så här och känt ångest av att jag har gjort fel. Men jag ska inte känna ångest för att jag har gjort fel. För jag har inte tränat på gud vet när. Och det är svårt att komma igång igen och börja träna överlag. Så det tar den tid det tar. Och jag vill börja träna nu för att det var en tröja som satt skitbra på mig. Som jag märkte av det i alla fall. Så att det är därför jag vill börja träna. För att det funkar ju. Alltså med att träna och gå ner i vikt. Det funkar ju jättebra. Yes. Så ser det ut nu. Så. Nu blir det sånt uppehåll igen. Nu vet jag inte vad jag ska säga när jag ska avsluta den här videon. Ses vi sen eller ses vi inte? Eller ja, vad det var. God kväll. Jag gjorde kostdragarna för idag. På grund av att jag hade då tagit ut korvar från frysen. Så jag var tvungen att fixa till dem. Men maten blev inte som jag hade tänkt mig. Men klockan är snart 8. Jag baktung. Jag ska tyvärr kasta maten, men ja, skitsamma. Det är inte ofta jag misslyckas med maten, men idag gjorde jag det. Och ja, vad det var. Så nu ska jag
Jag ska föna mitt hår, jag ska sätta på kaffe, jag ska faktiskt ta några knäckemackor utöver. Vet om att det inte är okej, men ja. Ja, jag orkar inte. Ja, vad det var. Jag vet inte vad jag orkar. Men ja, med marmelad på. För att, alltså, det är jättegott med ketchup, absolut. Men jag blir så sötsugen av ketchupen. Det är jättejobbigt. Jag vill bara tugga. Faktiskt. Ja, men jag ska sätta på kaffe nu. Och så ska jag färna mitt hår som sagt. Och... Gud vad jag upprepar. Förlåt. Ska inte göra om det mer. Men detta får bli min sista video. Jag kommer tillbaka imorgon igen. Om ni vill eller ej. Bryr mig inte om det. Men i alla fall. Godnatt och sov gott.